Hej hej och välkomna till Batman, Buttman menar jag, Arkham City. Jag tänkte ta lite hjälp av er i det här avsnittet för att få reda på min framtid med den här serien. Jag har kört ett par avsnitt nu och senaste söndag så ville jag göra ett lite kort avbrott för att visa upp Blood Dragon, som är ett open world-spel. Ni som inte har sett det kan ju gå och kolla, bara bläddra fram lite i förra söndagsavsnittet och se vad det är för någonting. Verkar som att många i kommentarsfältet vill se det istället för Batman. Men jag tänkte att jag gör ett avsnitt här och sen frågar helt enkelt, vad vill ni se? Och jag kommer lämna en länk här nere som jag kommer kolla på sen. Det går till Strawpoll. Så det är en undersökning om hur ni vill göra helt enkelt. Det är upp till er tittare ifall ni vill se mer Batman. Jag tycker att det är ett helt okej spel. Det är kul att spela och liksom det är bra story och kul gameplay och så. Det kan hacka lite framåt. Det är liksom därför kanske jag nästan väljer att fråga er ifall jag ska byta eller inte. Vill ni se Blood Dragon istället för här varje söndag? För då kommer jag kommer inte köra båda, jag kommer byta ut det här. Nässa. Ja. Var det bara det? Det är inget farligare än så. Blood Dragon är ju fantastiskt tycker jag själv. Och själv så spelar jag hellre det än det här. Jag tycker att det här är ett skitbra spel, men jag måste välja helt enkelt. Jag kan inte köra båda. Det blir både för rörigt för mig själv och för er. Och sen om jag ska köra båda olika dagar eller någonting, då blir det så jävla många videos som spelar in, så att jag vill inte tvinga mig själv till det. En video varje söndag från mig, det blir det. Men hur som helst, gå in på länken och rösta. Jag kommer kolla kanske om det är mer än alltså om det överväger. Kanske inte ifall det blir så här 55% vill se Blood Dragon, då kommer jag köra vidare på Batman såklart. För att det är ju inte, det är ju majoriteten, men det är inte tillräckligt många tycker jag för att kunna byta. Så det måste vara tillräckligt väldigt många röster, många procent mer på röstningen innan jag byter spel. Än så länge i alla fall. Får se sen vad de säger vad ni säger nu i kommentarsfältet och så. Jag kommer fortfarande läsa kommentarsfältet. Skitsamma, nu kör vi. Jävlar. Kickas mycket rumpa i Buttman alltså. Vi ska ju Space. Who cares? Kill Batman, drag this thing to Joker, turn it on. Vi ska hämta Mr. Freeze. Och vi är i en gammal tunnelbanestation här. Där var det vapen överallt. Ska vi se här då vad man kan hitta på. Där går den ensam. Den skulle jag kunna knäcka. Drop attack. Inverted takedown. Det låter bra. Ta en sån. Hejdå! Det är alltid i varje kant så kan man hoppa till. Okay. Glide kick. Nu går den där fram till den där då. Okej, okay, då kan jag... Kan jag glidekicka och sen hoppa upp igen kanske? Står den där jäveln? Woohoo! Så, I lost him! Där har vi en, där har vi en. Nu får de sprida lite på sig här så ska vi... Det stod att de var terrified. Condition, terrified. This cannot be happening. Deras puls går upp som fan om de är rädda för Buttman. Kan jag typ kasta batarangs på dem? Glide kick. Oh, listen to me now. If you don't stop him, I'm gonna have someone drive around what is left of your poor miserable families and hurt them. Jag ville bara se vad som hände när jag slog ner, men han var nere ganska lång stund då, så jag skulle ju kunna. Throwing another batarang will give away my position. Jag kör där.
Så. Så får han gå runt där. Så kan jag nog ta han därifrån. Om han går ut igen här. Come on! What's going on here? Great kick! I'm Batman! Ja, hörde! Buttman! Nu är någonting som piper. Disruptor Signal Tracker. Den är väldigt nära den här. 20 meter. Okej. Okay. Hitåt alltså. Whoop! Är inte där. Är den inne i... Ja, där var det någonting. Kunde jag missa den? Så. Och sen var det bara space på den här, va? Ja. Där. Och det var ju den sista, trodde jag. Jag ska ta sönder alla såklart. Jag ska ta sönder Signal Disruptor som håller på att störa ut min signal. För att jag ska kunna låsa upp. Jag ska kunna typ hacka mig in i någon lås eller någonting. Och då stör de här ut min signal från min Batman iPad. Batpad. Ja, nu kan jag gå in i museet. Nu ska jag bara hitta ut härifrån också. Jag har ingen aning vart det kommer in ifrån. M. Tab. Oh my god. Kan man gå ut där? Subway station. Så den går rakt fram här. Då kanske det kommer gå bra. Wee! Kan man gå upp där? Där. Kom igen. Nej men hörde du. Jag vill ju bara hoppa ner här. Hang. Hänger här, jag hänger här. Åh, det var sån där. Kan jag hacka den här då? Sequencer, är den? I'm waiting for you at the church, Dark Knight. Waiting to prove that I am better than you. Okej. Okay. Come and see me, if you dare. Ja, det vågar jag. Oh, come on, it won't work. A child can see that. You need to come to the church. Ja. Electrical Church. Så. Hello. Is someone gonna answer me? I'll give you one simple task. Stick up a couple of freaking machines. And what? You couldn't even get that right. I hope Batman broke every bone in your stupid bodies. I hope you're lying there, desperately trying to breathe through fractured ribs and punctured lungs. And if you're not, oh, you'd better summon up whatever strength you've got left and run. Cause after I'm done with the bat, you're all next. Han är ganska ond. Oh! Ganska ond den där Pingvinus Erectus. Jag tror jag springer rätt nu. Det var ju typ 2 veckor sedan jag körde här. Hit upp kanske. Jag är Batman hela dagen. Ser ni vad det hackar? Det är det jag stör mig på det här spelet. Det är typ det här Ghost Recon har hackat en gång när jag spelade in. Minecraft går alltid bra. Och... Blood Dragon gick också bra. Och sen alla andra spel vi kör också går också bra. Det är bara sån här typ konsolportar som verkar. Ja. Det bara rycker. Ja, det är jag. Det är dumt med såna här konsolportar. Kan man inte ställa in grafiken heller in-game utan man måste gå ut ur spelet. Och när man startar spelet från Steam så väljer man configuration eller start game typ. Så jag får inte gå in i options här, tror jag inte. Den enda jag har det... Ja, brightness liksom. Så jag får inte ställa in någon grafik för att se ifall det går bättre, ifall det sänker. Men jag ligger på 60 fps annars, jag förstår inte vad problemet är. Det är bara när jag spelar in. Skitsamma. Dit ska jag. You're right, man. I got a bad feeling about this. We'll be fine. Just chill and keep your eyes open for the bat. Nu ringer han. Eller hon. Eller han. Det har aldrig varit en hon.
Ja, det är bra. Jag ska ta en liten paus och sen återkommer jag efter pausen och då ska vi se om vi hittar Mr. Freeze. Jag tror att de är i museet, så vi får se. Bye bye, vi ses snart. Hej hej, välkomna tillbaka. Okej. De där snubbarna där nere, de kommer få spö. Så sen som jag heter Buttman. New side mission stod det. Rescue Mr. Freeze. Jag vill inte. Så, tack. Rescue Mr. Freeze from Penguin in the museum. Och nu är vi i museet. Så jag ska spöa på de här snubbarna, sen ska jag in i museet, hade jag tänkt. Och har de vapen? De har... Wonder Tower. Svärd, typ. They taught us about that thing at school. Wish they had paid attention. Step back. Aj! This'll be easy, Bat. Vad fan ska... Där, så. Nej, nej, putt! Oh! Jag vet att man ska högerklicka när den där grejen kommer upp. Attans bananer. De var lite väl många här. Nu har jag väldigt lite liv här, känner jag. Nu dog en. Oh, oh, oh! Counter! Där du! Så tar vi smackdown! Och sen buff! Jag fick ett noise-mail från Joker. Ja, men kom då. Så, tack. Så jävla konstigt. Voicemail var det, ja. Hur ser jag det? Där. Voicemail. Nej. Skitsamma. Jävlar, ska vi köra. Hackeri-hack! Hackeline! Nej, det var fel hackeline. Left control. Exit! 9 kanske det var. Är det där min hackeri-bock? Kill battle, batrang. Sequencer. Jaha, kanske var öppet här. Sist var jag ju tvungen att möckel med gänga, hackar den där grejen. This game is inconsistent. Det betyder att den ändrar reglerna. Fast här inne har ju för sig varit det. Tror jag. Hackar väldigt mycket igen här. Jag ska testa att bara starta om inspelningen. Så där kanske. Vi får se om det funkar bättre. Ibland gör det bättre om man bara... Det går bättre om man bara startar om på iten. I alla fall på Batman och Ghost Recon funkar också bättre på. Den här kanske ska hacka, ja. Nollan. Och sen... Hack device! Och sen ska vi dra lite i... Den där. Saur. Dinosaur! Password accepted. Tack för det, Bosse. Åh! Oh! Det var en dinosaurie det här ju! Jag som tänkte köra X-ray och se om det... Om det fanns något. Joink! Jäklar coolt! Inne på värsta supermuseet här med dinosaurier. Vad gör han? Ah, jag är på dinosaurien! Du. Nu är Fred Flinta. Som springer på svansen.
Tja grabbar! Vad gör ni för någonting? Åh, jäklar! Ja, ni ser ju hur det hackar. Jag... Ah! Aj! Blade dodge. Ska dodgea! Vad är det för tjej där inne? Men, ursäkta? Jaha, den och sen den, okej. Åh, herregud. Åh, det är mycket nya kontroll... Tack Batman. Det behövde jag. Tja. Sup bro. You're safe for now. Thank God. You may want to hold off on thanking him until after you've answered my question. Who are you? Sorry, man. I'm a cop. Gordon sent us in here. I'm from the 13th Precinct, part of the strike team. Been in here since the beginning. If Gordon sent you, you'll know the code. Oh, yeah, yeah. He said, Oh, man, what was it? The code. Now. It's Sarah. He said to tell you the code is Sarah. You're safe, officer. It's Jones, Batman. Elvis Jones. Elvis Jones. Gordon always said he planned on sending your team in. Yeah, he wanted to know what was going on in here. I guess we found out. There were 10 of us. Hopefully, there still are. I told Gordon it was too dangerous to send you in. Stay here. If the rest of your team is alive, I'll find them. Typ så här. Det vill jag inte säga det egentligen, men nu måste jag göra det bara för utbildnings skull. Han har pubishår på huvudet. Det är bara så det är. Det är... rescue remaining undercover GCPD officers in the museum. Okej. Okay. Men var det en sidequest eller var jag tvungen att göra? Main objectives, okej. Okay. Ja, ja. Jim Gordon. Här ska jag... Vad står det? Corner... Aha. Så är det där måste jag... Jag gör sådär. Dinosaur! Pingvinus! Kan jag skjuta den? Så det här har inte jag gjort förut. Varför har jag inte gjort så förut? När det har stått pingviner överallt. Det var ju ascoolt. Här är någon som har krossat ruta. Okej, okay, så man går här och så bara... Då får jag väl försöka decrypta den här på något sätt då. Vad är det här? Det var någon grossist. Här kommer jag inte upp. X! Som i X-ray. Här var den dörr! Där kommer jag ifrån. Ja, men då går jag in i dörren. New recruits, this way. Okej! Okay. Jag ska vara... I can use a remote control battery. Jag sa just det, Batman. Fast jag var före dig. Är lika med noll där, ja. Va? Är lika med select control batarang. 12 menar han då. Okej. Okay. Aim batarang. Throw batarang. Men inte genom det här gallret, va? Det räcker helt stört. Vi måste hitta någon väg in, typ där uppe. Bing!
Bing bing bonga bing bonga bing bong bing bong. Jag tycker jag ser så konstiga grafikbuggar överallt, men det är bara jag. Här du var det fångar. Hostiles. 9 armed. Det känns som att de här vill skada... Gladiator Pit, såklart. De här vill ju skada mig otroligt mycket, tror jag. Okej då. What a twist! Det är pingvinen! I wouldn't do that if I was you. Show them what we got. Det är bara någon random snubbe. You here for the cops? The Iceman. On me. Det är jag som har skrivit dialogerna. I was only here for Freeze and the hostages. Fries! But now, I'm taking you down. De har skrivit Fries i texten. Det är ni på fritt. Jag är här för på fritt. You're about to find out. Am I really? Ja. Åh! Så där vill jag att folk gör på mig, fast med typ såhär lakritspipa eller någonting. Och inte tänder eld på den. A collector. If someone wants it. All I'll drink, jag gillar hans glasbit i ögat, jag tycker det är en sådär cool grej. Alltså istället för en monokel så är det verkligen en intryckt jävla glasbotten. So here's the thing. Från någon glasflaska alla druckit. With your name on it, just waiting to be filled. And, as luck would have it, here you are. Standing just where I want you. So, what do you think? Are you gonna be a good boy and give up nicely? You're not giving orders here anymore, Cobblepot. I was hoping you'd say that. Look around you. This horrible bunch of psychopaths are all begging to join up with me. But unfortunately for them, I only take the best. And today, best means whoever can kill you. Come on out, lads. It's initiation time. Den som dödar mig. Oh, jävla många. Han nu gäller. Kill him! Kill him! Inte mer än två i taget. Precis som på filmer. Oh, det är en stol där. Sköp! Superfight. Superfight. Klubba och grejer, det är fan fusk alltså. Oh jäklar, hejdå. Oh. Ja det är bra, oh. Vissa är så dåliga så att de inte behöver få någon knockdown på sig. Jävla ägda! Sådär! Jo. You're forcing me to bring out the big guns. Vad det här? Är det Bane? Jäklar vad jag kan vara här! Oh, he doesn't look happy to see you, Batman! Good luck! Det ser ut som en jävla charger från Left 4 Dead! Use the ultrasound to start a beatdown. Okej! Aj, jävlar! Där! Oh! Pungen! Slå på pungen! Space! Fantastisk boss! Det må jag säga. In i väggen. In i en stängslet! Okej.
Nej, du, nu håller du tyst här. Nu är det spännande. Timer. Du får inte ringa mitt i strid. Förbannan! Okej, spela på dem här först. Det kommer inte gå. Woof, woof. Där fick han. Nu kör vi. Charge! Charge! In i elen! In i elen, Buttman! Nej, in i elen, sa jag! Så ja! In i elen! Oh, nu faktar mig. Nu kommer han. Åh! Oh. Oh, jäklar, han suttade en jävla snubbe på mig. Nu jävlar. Swing, swing, swing. Bada bang, bada bang, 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 bang. Slå han. Putt, puttis. Mm. Buttman. Du vet att Buttman äger. Du vet att Buttman äger när han kan spöa ner den även. Glide boost. Nu blir det tyst. Nu blir jag lugn. Nu är jag lugn i själen. Nu är jag spöa på världens super... Superman. Ja, den tar vi. Bra att han har en sån här uppgradering direkt i sitt inventory. I found pain. And Mr. Freeze, have you located the cure yet? Not yet. The situation is worse than I thought. Hmm. Penguin has a supply of the Titan formula. He's got what? How do you get Titan off Arkham Island? What's going on here? Your suit's bio readings are spiking. Nice of you to join us, Oracle. Alfred, bring Barbara up to speed. Of course. But... I'll be in touch. Vi måste hitta botemedlet. Annars är det ute med Buttman. Glöm inte att klicka på länken där nere i beskrivningen. Buttman är ju ett för jävla bra spel. Blood Dragon också. Det är ett väldigt svårt val. Ja, vi får se. Jag ångrar mig lite att jag skulle lägga ut länken nu faktiskt. För jag tycker det är så jävla bra det här spelet. Men som sagt, det hackar lite grann och ni verkar vilja se Blood Dragon istället. Blir det en väldigt hög procent som vi ser Blood Dragon, då kör vi det istället varje söndag. Så skiter vi i Batman. Annars så kommer ju Softies video upp nu i eftermiddag. Lite lugnare, peka och klicka. Det är inget fight alls. Det är bara pussligt och väldigt intressant. Skitbra story. Snyggt tecknat framförallt. Jävligt bra spel. Vad heter det? Broken Sword heter det. Klockan 5 kommer det upp i eftermiddag. Så kika gärna på det. Så annars hörs vi i morgon i Ghost Recon. Och det hackar inte den här gången som det gjorde förra måndagen. Utan det är helt okej. Nu är det en råtta som ska gå och bajsa här. Så att nu säger jag hej då! Vi har haft